vrida ner till jag tänkte. Så jag tog mina grejer och gick och satte mig på ett café. Jag hade suttit där ett tag och var just på väg att gå. Så stod hon där framför mig, bruna ögon och lockigt hår. Bonjour monsieur, jag hoppsan, där gick visst mitt tur. Och c'est mon plaisir, petite mademoiselle. C'est mon plaisir, stanna några timmar, men det blev betydligt mer. Hon tog med mig på stan, hon sa hon skulle visa mig allt. Eiffeltornet, triumfbågen och plastbyggan. Och det är kul att vara turist när man har en sån söt guide. C'est mon plaisir, petite mademoiselle, c'est mon plaisir, petite mademoiselle. Jag skulle stanna några timmar, men det blev betydligt mer. Jag skulle stanna några timmar, men det blev betydligt.